lite barder i vägen ibland så det är svårt att resa på läpparna, men jag ska försöka höja rösten. Vem är jag då? Det försökte jag förklara där inne. Jag har kört bärgare i drygt 40 år nu. Började 1980. Innan dess jobbade jag på SOS Alarmering. På den tiden hette det 90 000. Och innan dess på Larmtjänst Larmcentral. Då satt jag och dirigerade bärgningsbilar och liggbilar och låsmedel. Och, så att man lärde sig hitta i stan först. Det är fördel när man kör bärgningsbil om man hittar i förorten. Men så halkar vi in på det här med filminspelningar som många vet att vi håller på med. Jag bärgade en dam för många herrans år sedan. Hon hade tankat fel bränsle. Och det visade sig att det var en idéspruta på TV4 på nyhetsbolag jag jobbade. Och då ville hon att vi skulle göra en tv-serie om bärgningschaufförer. För att vi får fler att vilja bli bärgare i Sverige. Och så halkade vi in, så gjorde vi en pilotavsnitt som inte har visats än. Från 2014 tror jag. Och sen sålde de in det då till den här Discovery-kanalen då. Såldes det in till. Så att då hamnade vi ju internationellt på Discovery. Det är ju så här också att vad ni gör nu, sätt inte ut länderna genom fönstrutorna. För då kan ni göra illa väldigt mycket. Sitt bara och koppla av. Om grannen ser väldigt rädd ut så får ni hålla dem i alla hand. Okej, är ni beredda? Är ni beredda? Försök att luta er framåt nu för ni känner att bältena redan har låst fast. Nu sitter ni fast i bältena. Och det är därför det heter säkerhetsbälten. Hur kändes det där? Ni satt fast i säkerhetsbältena. Ja, ni sitter fast i bältena. Jajamän. Det är precis som säkerhetsbältena. Nu snurrar jag åt andra hållet. En annorlunda känsla, eller hur? Stanna där på taket. Det du ska göra nu är att sätta händerna i taket. Sätt ner fötterna i taket. Tryck upp stjärten så mycket du kan nu upp emot sitsen samtidigt som du lossar bältet. När du lossar bältet går du ner på knä. När du lossar bältet går du ner på knä och kommer ut genom närmaste fönstret. Tervetuloa. Svike et vike. Prašo me. Ta svenska tycker jag, va? Välkommen. Placera munstycket 2 centimeter framför munnen och blås sedan så hårt du kan i 2 sekunder. Om ingenting händer efter att du blåst så försök blås hårdare och närmare munstycket. Detta är en automatisk nykterhetskontroll. För att passera måste du lämna ett utandningsprov. Rätt så tydligt, va? Det finns de på 12 olika språk. Om jag ska göra ett utandningsprov. Blåsa kort och koncist in i den. Har en och en halv sekund analys. Du kan se det bommen gick upp. Och då åker det för. Så där, när bilen har passerat så går bommen ner direkt. Det är grön lampa där borta och så kommer nästa bil fram. Den går på löpande band hela tiden. En på varje sida.
Vad skulle vara den här över 19? Och då har jag varit olycklig där nu, så har han sagt, var god vänta, hjälp är på väg. Och då hade det blivit rött, då hade krysset där uppe blivit rött. Och sen går den här delen vi har här är egentligen en kopia på de två trafikledningscentraler som vi har, sitter nere på labbet i Tibro. Så när vi körde Frihamnen i Stockholm och Göteborg-Tysklandsterminalen så såg det ut så här på ungefär. Vi hade lite annan grafik på kamerorna och så. Men här har vi då full koll på vad som händer när de blåser. Här har vi full koll på vad som händer när de fordon som kör fram ifrån de olika filerna. Och här har vi då kökamerorna, eller vi ser köer då, om det kommer framåt här och bakåt på den delen här, så hade man sett dem om vi hade haft långa köer eller så. Och fördelen med det är att om det blir jättelånga köer, då kan man ju öppna kontrollen en stund och så släppa på. Utan att göra kontroll, för att liksom få det här att funka på ett bra sätt. Så ni såg, gick ju blåsproverna väldigt snabbt. Vi styr alltihopa via den här panelen, så vi ser exakt vad som händer, vi får upp larm. Står det ett fordon mer än 15 sekunder i den här follan, så får vi ett larm att nu har det stått fordon för länge i follan, och då måste vi gå in och börja jobba. Och då kan vi alltså härifrån, och vi ser att för det första då så känner här av kamerorna om det är en polsk registrerad bil, om det är en fransk registrerad bil eller ryska och så vidare. Så vi ser redan vad det är för språk den ska kommunicera på. Låt oss säga nu att det är en fransos, det står en gammal Citroën här ute då, som inte vet vad han ska göra. Då kan vi liksom skicka ju...